Allt som är och varit Rivalsons är här, på detta sjätte album, men i mer komprimerad form än tidigare, rastlöst riffbaserad hårdrock, blues. En gnuppa R och B, utmärkta storbymi, och, när det är titelspåret och Lucky Way är som allra bäst, majestätisk, halvakustisk zeppelinrock. Med mer ljus och elegantare skuggteckning än man kan begära. Ja, här finns till och med ett stycke allsångsgospel, låten Shouting Stars, men det kanske är mer än vi behöver. Bandet har spelat in i Nashville och Muskelshoals. Nära sångaren Sabo Shanans nya hem i den lantliga södern, en omständighet som främjat hans naturmystiska drag, men av allt att döma också hjälpt honom att rensa bland flosklerna.